önska att det är som det ser ut på huvudet. Maxutrustningen på Man of War. Det vill säga där sitter en ryckhuva och ett halvstängt huvudlag. Och här talar vi om en häst som är som en spänd pilbåge. Ja. Inte på ett dåligt sätt. Nej, det har du helt rätt. De kör ju då med den utrustningen som man menar allvar idag, kort och gott. Man of War. Ja, de är redo för att går ut i krig. Ja, då ska vi se. Det blir alltså 183 000 på 8-1 om Short in Cash nummer 10 vinner det här loppet. Och vi får väl se också vad som händer här i starten. Silent Hill måste komma fram till start vid vingen här, så att det inte blir någon flygande start. När Peter Hunterstörn tar väldigt lugnt i starten här. Samtidigt som det galopp för nummer 7, Man of War. Och Björn Borg kör på säkerhet helt enkelt. Det är full laddning av nummer 6, Venerdi. Federico Esposito tar ledningen. Han kör ganska så tufft där. Peter Hunterstörn är tredje par utvändigt om Short in Cash. I fjärde par utvändigt i detta nu. Nu är det Otis Dibaba som har ryggen och kommer attacken från nummer 10, Short in Cash. Försvar av nummer 2, Silent Hill. I fjärde spår nu, Björn Goop. Hur ska det här gå? Men Rudi. Så kommer då nummer 10, Short in Cash. Han har fått ett fjärde spår genom en kurva, han har fått ett tredje spår. Och så försöker han köra sig till ledningen också, Short in Cash. Vad vill då Venerdi göra? Och Federico Esposito. Då är nummer 10, Short in Cash i ledningen. En kilometer på 1.12. Och Federico Esposito är inte nöjd med ryggen på nummer 10, Short in Cash. Han går ut i andra spår och drar i sin häst. Kör i halvspår just nu. Och Goop tittar sig omkring. Och då är det nummer 2, Silent Hill, som får loppet i rygg på ledaren. Där bakom finns också nummer 9, Lina Mermaid. I fjärde i andra par utvändigt sitter nummer 4, Pikachu Face. Men det kommer väl att handla om de här hästarna där framme. Då är det Short in Cash. Han ser ju lysande ut helt enkelt. När det är ungefär 600 meter kvar. Silent Hill smyger invändigt. Det är nummer 6, Venerdi, som ännu inte har gett upp. Då letar också nummer 1, Otis Dibaba, efter luckan. Men det är långt fram till nummer 10, Short in Cash. Ingen lucka för Untersteiner. Titta på Björn Goop, han tittar som kring. Han ser att han har slagit Venerdi. Och så kommer Otis Dibaba, men då sticker Short in Cash. Det där är någonting som vi kommer att få följa i V75 framöver. Nummer 10, Short in Cash, han var fantastisk idag. Oj, gick han i mål där alltså? Var det så? Jag trodde det var ett varv kvar. Så känns det också okörd ut. Jesus. Han bara joggade undan. Han var så där bra som man ska vara när han fungerar. Jag tar ett val med det, Micke. Ja. Han är 5 år Short in Cash. Den är hemskt. Nu har han tjänat över 500 000. Han behöver väl ungefär lika mycket till för att stå bra in i loppen i Frankrike. Under intermittingen. Jag säger att han gör det, jag säger att han kommer att gå ganska bra där. Nej, jag vågar inte sätta emot, för att det borde vara en ganska given matchning också. Va? Fin han såg ut. Ja, han såg helt underbar ut. Det var en kraftig forcering av Björn Goop tidigt i loppet också. Federico Esposito, han körde Venerdi, det betyder fredag. Ja. Det var knappast något fredagsmys han hade där bakom. Nej, det var inte så lätt att hantera. Du tyckte